I don't think we'll ever get to the 2024 election. I think things are going to implode in Washington before then. I think our economic financial condition is fragile. It's going to come home to roost in ugly ways. I will tell you, I don't know exactly how it will happen. I think we're going to end up in a situation where we find out the banks are closed for 2 or 3 weeks and nobody can get into them. You think so? I think we're going to run into something like that, yeah. I also think that the levels of violence and criminality in our cities is so high that it's going to spill over into other places in society. People that normally think they can live remote from the problem are now beginning to be touched by the problem. Then I look at this thing in Ukraine. I think Ukraine is going to lose catastrophically. It's going to be a complete collapse. And that, too, is going to have an effect here at home because people are going to say, well, wait a minute. Everybody told us Ukraine was winning. Everybody told us X, Y, and Z. I mean, it's sort of the Russian hoax on steroids. All of those things are going to come together or converge in some way that's going to prevent us from reaching, you know, the status quo. Oh, another election. Oh, another set of campaigns and so forth. So what you're saying to me is eminently plausible because I don't think Biden will make it through the year. I think he'll be gone. And I think everybody knows that this person, Kamala Harris, lacks the ability under any circumstances to be president of the United States. When you say... Ja, kära vänner. Vilka tider. Lite speciellt kanske. Kan man säga det? Det kan man säga. Ja, händer det något tycker ni? Mer än förra veckan. Det är snudd på så att man börjar ställa sig frågan. Fan, ska det bli mer alltså? Ja, vem vet, det kanske blir värre. Ja, det handlar om folkbildning, det vet ju ni. Det handlar om att människor ska förstå sin omvärld bättre. Människors medvetenhet måste liksom... höjas. Mm. Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt det här. Saker och ting börjar verkligen gå ihop. Möjligheten att korstabulera ska vi nog säga där, ja. Ja, ökar. Människors förmåga att korstabulera ökar också. Människor klarar i en större utsträckning att höja blicken och inte stirra blint in i ett träd och bomma hela skogen. Mm. Så är det ju. Att inte bara prata om personer. Mm. Kanske inte heller bara om händelser. Allt fler klarar av att resonera i termer av idéer, visioner och tankar kring de här idéerna och visionerna. Mm. Det är fantastiskt. Det är piglördag. Piglördag, ja. Dansen går bort i vägen på piglördagsnatten. Jag har sagt det några gånger. Jag säger det även nu. Den 5 juli 2023. Och minsann, om det inte är dags för ett piglördagsmys. Ja, tamme fan alltså. Det är ju otroligt. Och jag skulle väl säga att den längsta resan jag har gjort i mitt liv med mig själv längs livets väg, den mest innehållsrika. Och jag är oerhört tacksam
för att få göra den tillsammans med er. Ni ska ha det allra största och tack för allt ni gör. Verkligen att ni utgör den förändring som ni vill se i vår omvärld. Oavsett vilken nivå ni befinner er på, allt som oftast. Sträva framåt med er egen utveckling. Det är modellen. Det är vägen. Det är målet med livet. Ni ska ha det största och tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och det största av tack för att ni följer telegramtjänsten. Ja. Vad gör ens satelliter? Skicka signaler. Gör de ju. Ja. Det är märkligt. Det gör de. Som underverk. Ja. Så är det. Otroligt. Vilka tider. Det går ihop sig. FOI-gate. Min san, ja. Det går inte så bra för den djupa staten. Nej. Det verkar ändå så att som att omvärlden på något vis har, ja, i en allt mer växande omfattning och utsträckning börjar, ja, kännas vid det här. Och det blir bara mer att prata om allt eftersom människor förmår att höja sig. Det finns mer att diskutera. Det finns mer att resonera kring. Ja, det måste till engagemang. Ja, käpphästarna måste få lite kortare ben. De är snart som taxar för övrigt. Snart är de så kortbenta så benen inte når ner till marken. De kan inte röra sig längre. Då kan man säga att de blir verkningslösa. Så kan man ju säga. Lite omskrivet, metaforiskt. Ja, kära ni. Otroligt i alla fall. Och i bakvända världen, det vill säga i Sverige. Där den mest korrumperade självbilden på planeten med viss nödvändighet verkar gällande. Ja, för annars skulle det ju inte fungera. Nej, det skulle ju inte det. Det går långt bak i historien där. Långt, långt bak. Det gör ju det. Men för att vara lite mera till dags dato så är det tydligen så här att när koranbrännaren om sitt SD-medlemskap står i Aftonbladet vill kandidera till riksdagen. På kort tid har koranbrännaren Salvan Momika gjort sig ett namn inom Sverige och stora delar av den muslimska världen. I framtiden vill han sitta i riksdagen för Sverigedemokraterna. Det är det enda partiet som försvarar Sverige och svenska värderingar. Nu vet inte jag här alltså om Salvan Momika är så historiskt bevandrad. Varken när det gäller svensk historia i verkligheten. Det kanske till och med är så att vederbörande hitkommen av en anledning som inte av någon ringa omfattning är påverkad av den verksamhet som den djupa staten har bedrivit. Kan det vara så? Kan det vara sådana här kolonialväldesintressen som har varit i farten igen? Är det möjligt? Eller är det bara liksom en förflugen tanke som, jag vet inte hur det kan vara där egentligen. Svårt.
Ja, svenska värderingar, vad är det för någonting då? Är det Per Albin Hanssons folkhem? Mm. Den ekonomiska doktrin som inspirerade John Maynard Keynes, som var en erkänd pedofil, alltså en hållhaksbusiness inblandad på ett eller annat vis, ja. Men han fick ju, fick inte han Nobelpris, han kanske fick han inte det, ja. Det kan ha varit så, alltså då. Han var ju i alla fall en väldigt framträdande person inom nationalekonomin, tror jag, inspirerad av den här Knut Wicksell. Hade inte Andreas Cervenka någonting om Knut Wicksell, hörde jag. Jag har inte lyssnat på Cervenka. Jag har inte tid helt enkelt längre. Nej. Jag har väldigt sällan tid att sitta och lyssna på långa klipp och timmar och såna här grejer. Knut Wicksell, ja. Stockholmsskolan, nationalekonomi, Myrdal kanske. Ja, kanske det. Häxor möjligen, ja, kanske det också. Ja. Jaha. Myrdal, ja. Sanger. RFSL. Ja. Pride. HBQT. Keynes. De primitiva känslorna, vad hör de hemma? Vi kanske ska fråga herr Tingsten, redaktören, som Karl Gerhard uttryckte saken. Jag vet inte, han vill ju själv bestämma var de primitiva känslorna hör hemma. Ja, jag vet inte, han menar något med det kanske. Jag har fan ingen aning. Har ni någon aning? Jo, det har ni ju naturligtvis. Konstigt. Ja, den här Salvan Momika har alltså gjort sig känd genom att bränna koranböcker, och han har uttryckt sin ambition att bli riksdagsman för Sverigedemokraterna. Han hävdar att det är det enda partiet som försvarar Sverige och svenska värderingar. I en intervju med Aftonbladet berättar Momika nyligen att han inte tänker bränna fler koraner och istället vill ge sig in i politiken. Han har varit medlem i Sverigedemokraterna i ett år. Ja, Momikas medlemskap i Sverigedemokraterna har dock inte varit aktivt, och partiet kommer inte att kommentera hans medlemskap eller hans ambitioner att bli riksdagsman. Det klargör att hans beteende inte representerar partiet. Det tror fan det i det här läget, alltså. Det verkar inte riktigt vara läge för det nu. Konstigt. Fast å andra sidan kan man ju säga då att Sverigedemokraterna mer sällan upplevs, alltså har skrikit lungorna ur sig och kritiserat de här oligarkiska, kan man ju säga om man vill. Vi var inne på det förra gången, 50 familjerna. De här oligarkiska intressena. Globalisterna, ja, företagen, de globala företagen, telekom, ja, det är synnerligen global verksamhet, ja, vi kommer tillbaka till alldeles strax, alltså. Ja, det verkar ju väldigt illa, alltså, ja, konstigt. Men de står ju ändå lite utanför nu, Tidöavtalet och Tidöverenskommelsen. Ja, jag höll på att säga tidelaget nästan, alltså. Ja, barnhandlare, ja. I det sammanhanget. Tänk när omvärlden kommer på det. Och dessutom har resten att gå på. Ja, det är ju speciellt. Det måste jag säga att jag tycker. Mycket speciellt dessutom. Det som upplagt för problem för Sverige. Ja. Och inte blir det bättre av att Kina ställer in den här Josep Borrells besök. Det verkar ju inte alls så lyckat. Nej. Och den här utrikeschefen Borrell då var tänkt
och har möte då i början av nästa vecka i Kina. Men beskedet kommer i en tid med många motsättningar mellan EU och Kina. Bland annat om handeln, mänskliga rättigheter och kriget i Ukraina. Jag är inte säker på att det här blir så jävla bra alltså för EU och NATO och Israel. Ingendera lär bestå i sin nuvarande form och tappning. Nej. Däremot så behövs det ju fortfarande någon form av kontroll över de här vansinnigheterna som kan sprida sig på lägre nivå. Att man var först på plan med att lansera de här, det får man ju liksom... Ja. Det är mer eller mindre givet för olika människor. Men om man tänker efter så förstår man nog att det vore närmast tjänstefel av människor inom den djupa staten att inte, så att säga, ta kontrollen. Man vill väl inte ta risken att någon annan kommer. Man har ju sin stillsamma patriotism, som PM Nilsson uttryckte saken, att tänka på i det här läget. Ja, ja just det. Ja. Konstigt. Det är lite det där mouth of Sauron varning på allt. Hon klippte bort den där scenen. Han bara jag vet inte. Ja, en del gånger är inte alla signaler så subtila kanske som andra eller många människor tror alltså. Faktiskt. Och nu kommer många saker upp i ljuset av verkligheten. Så är det också. Och i Svenska Dagbladet är Malin Ekman lite ledsen. Det var en lång artikel, så jag tänkte, orkar inte, för det är rätt många långa grejer idag ändå. Alltså. Så där, så. Men jag tycker ändå det är värt att nämna det här med, det är alltså han med vältränade överkroppen där. Man 67 eller 68 bast där. Och det här kommer samtidigt som den här byggen dör så konstigt. Han med ganska hög neuromuskulär intelligens måste man ju säga. Konstigt. Och genast, vet ni vad, så börjar dyka upp massa instruktionsvideos med den här. Och han har då koll på hur han ska hantera överryggen och hålla muskulaturen levande där bak. Det är det allting bygger på. Själva plattformen sitter där bak för allting. Dessutom sitter ryggraden där bak också. Det är inte så bra med rutten och surmiljö där. Nej, det är det inte. Det är det inte. Varför har de aldrig sagt något om det där för tro? Om man kollar på en sån snubbe som Anatolij Pissarenko, gammal olympisk tyngdlyftare. Vi kommer tillbaka till det här klippet med Eddie Hall där. Han är en gammal simmare, så han har viss rörlighet kvar från förr. Alltså. Men nu börjar det gå riktigt dåligt här. Och när det sitter en massa metaboliter, alltså restprodukter, bildar de myoser och sen blir det dålig blodgenomströmning och så blir det sur miljö och så blir det inflammation. Tänk om de kanske har vetat det där. Ja, det kan de ju ha vetat. Men de har gjort det här med flit kanske. Som så mycket annat verkar det vara så. Ja, det är ju konstigt, det är konstigt. Och just nu alltså, Spanien varnar för svenskar, Marcus Oskarsson. Ja, vad är det där för något? Och Martin, han har delat en film som heter Rutten Public Service, eller frågetecken då. Jag ringer Uppdrag granskning, men de har sommarstängt och vill inte ta in några nya tips. Nej. Jobbade inte han där för någon gång? Jag tror det.
Lamotte, va? Ja, han gjorde det. Just det, det gjorde han, ja. Mm. Ja, ja, det var, men det är ju naturligtvis bara en vanlig. Det är ingen grindväktarstuga det där inte. Nej, det är väl inte det. Nej. Den är inte till för att hålla kulissen på plats. Och ge bilden av att det faktiskt finns rättfärdiga krafter som verkar för befolkningens fromma och samhällets långsiktigt hållbara utveckling. My ass, liksom. Mm. Ja. Och Ukraina. Ja, vad ska vi säga om det där egentligen? Ja, man kan ju inte begära att befolkningen ska förstå det där när vi får tre särskilda sändebud för utvecklingen av ekonomi och demokrati. Man måste säga att ekonomin är på topp nu. Och demokratin är jättebra. Zelensky förbjuder visserligen oppositionella, och han ställer in val förvisso, men det betyder ingenting. Nej, det gör ju inte det. Och nu vill han ju dessutom, ja, konstigt alltså. Ja. Han vill det här med dubbning och såna här grejer. Mm. Det där är speciellt alltså. Översättningar där. Översättningar. Är det en gammal hedervärd tradition hos den djupa staten? Mm. Man kan ju säga i svensk, för svensk vidkommande i alla fall, så är det ganska uppenbart att det går åtminstone tillbaka till översättningen av den grekiska mytologin, Iliaden och Odysseen. Åtminstone alltså. Mm. För att göra ett talande exempel då, kan vi säga. Mm. Vad hette han då som översatte den? Ja, han hette som de heter idag, de som bestämmer. Fast skillnaden är att idag så kan det möjligen se ut som de bestämmer. Det ser ju inte riktigt ut så heller. Det går ju lite knackigt för dem nu. Det måste man ju säga. Mm. Lite granne. Mm. Faktiskt. Och The Language Ombudsman av Ukraine är också mot Zelenskys initiativ här. Och kallar det för icke-konstitutionellt. Det är ju speciellt alltså. Ja, språkvårdsombudsman i princip. Ja. Det låter ju svenskt i alla fall. Det kan man ju säga. Ett icke-konstitutionellt språkbruk på film kan leda till irreparabla skador på medvetandet, flinar herr Nilsson i en tallkrona, vill jag säga. Det är Pippis apa vi pratar om här. Han kommer från Göteborg. Ja, han tycker om att hålla på sådär. Ja, roligt faktiskt. Mycket bra. Ja, språkvårdsombudsman. Ombudsman. Mm. Finns ombudsman på många platser där den djupa staten inte har existerat? Mm. Det kan man verkligen fråga sig alltså. Det kan man verkligen fråga sig själv hur det kan vara med den saken. Mm. Ja, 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 ja. Men det kanske inte har någon betydelse, vad vet jag. Ja, det kan man också fråga sig, vad jag vet. Och ja, ibland så är det så att jag vet mer än vad jag säger. Men det kanske ni har märkt vid det här laget. Och det måste vara så. Och jag vet av egen erfarenhet att det inte är så där våldsamt stor nytta med att börja prata med, om Ivar Kreuger. Och tänka sig att alla ska förstå allting väldigt fort. Det räcker inte. Det var så att, alltså att säga, de kringliggande kunskaperna i stort. Ja, de räckte inte riktigt för att få till någon korstabulering. Nej, det går inte så. Och ja,
som sagt, angående begäran om information enligt artikel 15 i dataskyddsförordningen FOI 2023-1202 då, svarar FOI här nu att jag också ansökt om att få ut det här enligt GDPR. Och då andra har gjort det också som finns så att säga i anslutning och så. De har fått svar, för svar ganska snabbt. Jag fick något senare. Och ja, de arbetar med min förfrågan och när resultatet av sökningen sammanställt kommer FOI av säkerhets- och integritetsskäl att skicka informationen till din folkbokföringsadress. Den är ju på Västerhaninge Pastors expedition, så det jag fattar de också att den gills inte så bra. Så därför ber de mig att komplementera min förfrågan med en adress som vi kan skicka svaret till. Det vet jag inte om jag tycker det är så lämpligt. Men om folkbokföringsadressen saknas kommer FOI när sökningen är klar att kontakta mig. Och du får då hämta handlingarna hos FOI alltså. Och dina eventuella separata eller övriga frågor kommer att besvaras separat. Med vänlig hälsning och så vidare. Man kan säga att någonting är på G alltså i den delen. Det är det faktiskt. Ja. Konstigt. Och då kan man väl nästan vara säker på att det har någonting med säkerhetspolisen också att göra. Ja. Det är väl så. Men udda blir ju ofta jämnt, alltså det jämnar ut sig med tiden, ja. Och är det så att man inte har ja, den karaktärsmässiga moraliska högre punkten att stå på, då blir det oftast lite dåligt. Med tiden alltså. Och rätt många inblandade i det här måste nog ses, sortera in i den schatteringen som vi brukar prata om. Vad ska vi med dem till ens? Ja, uppenbarligen har de ju ägnat sig åt sånt som det är inte till för samhällets bästa. Det är ju inte en möjlighet alltså. Det är ju så. Väldigt, väldigt konstigt, märkligt rent ut sagt alltså. Ja, det är konstiga rapporter där. Det är nästan som det är upplagt för att ja, det ska bli strul. Och Martins det här samtalet där, det är ju folk från spanska solkusten, men det är visst bedragare och gangsters där. Det handlar om avlyssningen. Martin är förbannad för att man inte kan använda den teknologi som faktiskt finns inbyggd i telefonerna eller i kommunikationsutrustningen redan ja, från fabriken alltså. Men kan det möjligen bero på att någon annan har tänkt sig begagna sig av den och vill inte bli störd kanske? Kan det vara så? Ja, så kan det naturligtvis också vara. Det verkar som att det finns ja, ett stort internationellt syndikat, eller vad ska jag kalla det för, ett kluster. Och eftersom det moderna kriget består av informationshantering till 80% i alla fall då. Ja. Förut fanns det ett sånt här ACR-program, men det tog man bort och hjälpte på att mickla med det där. Med. Det där var inte så populärt, nej. Men det hade inte varit möjligt att ha kvar det på det sättet att vi höll på som vi gjorde. Det hade det inte. Det hade blivit alldeles för mycket interferenser i den långsiktiga planläggningen. Vi hade helt säkert gått på kortare målsättningar. Vad vi trodde var det mest långsiktigt hållbara med en mycket, mycket mindre
mängd information, alltså mycket, mycket mindre informationsunderlag än vad datorerna har. Så därför måste det se ut så. Det måste bli så. Ja, det där är speciellt nu, det måste man fan säga. Alltså. Fantastiskt alltså. Ja. Och någon gör sig lustig över det här med min ja, se upp, det är en fälla, tycker herr Backlund då. Och någon fick ju betala för sina då och sådär. Och ja, de ville väl inte ha den diskussionen då, men då tar jag med mig kontanter, så jag, för det är enda möjligheten. En herr Magnusson frågar om hon kommer med långtradare möjligen, och det är väl inte, ja. Och som sagt, någon säger att de vill veta var min postlåda bor. Ja, jag vet inte. Det blir lite surt nu helt plötsligt. För det ställer ju han där uppe bakom mig till vänster. Någon, upp där. Ni ser inte den, den är precis, ligger på ovanpå där. En bok där som heter Allt är en konspiration av Kent Werner. Man kan ju säga att han gräver en mammutfälla till grop. Alltså. Ja. Vad gör han? Åt sig själv alltså dessutom. Konstigt det där hur det blev. Och vi har ju sagt det några gånger att... Men visst, det var ju tacksamt. Jag började tjata om valfusk i dig innan valet var färdigt. Och jag pratade om Dominion, jag pratade om Jordsår som styrs av Wallenberg och så. Men det fick ju Werner till det omvända. På tv dessutom. Fast alla som tittade på tv-klippet där kunde se att det stod tvärtom. Det var ju märkligt. Ja. Och han slingade sig som en mask när vi försökte få håll på han igen där. Det kanske var lika bra. Ja. Men det var inte vi helt säkra på, så vi matade på. Men sen blev vi faktiskt förhållandevis säkra där ganska tidigt på att det var någonting som hade varit i säck innan det kom i påse alltså. Ja. Och en federal domare blockerar Biden-administrationen från att hålla på och intervenera med Big Tech då. Och medlemmarna av Demokraternas president Joe Bidens administration får alltså inte träffa Big Tech-företagen nu. Och den här Trump-utnämnde domaren Terry A. Doughty utfärdar orden på självständighetsdagen under en censurrättegång. Domaren presiderar över ett mål som väcks av Missouri och Louisiana. Fallet utmanar Biden-administratörernas ansträngningar att blockera så kallad felinformation eller fake news då om covid och valet på sociala medier. Se där ja. Det var väl förargligt. Och i ljuset av det här med hur Biden-familjen exponeras nu. Det kommer att bli en juli att minnas. Det är redan nu en juli att minnas. Det kommer att bli fantastiskt alltså. Jag tror att många kommer att bli förvånade alltså. Det tror jag. Ja. Och den federala regeringen censurerar alltså yttrandefriheten. Och man anklagas för att ha använt privata företag för att utföra åtgärder som man inte har kunnat vidta själv då enligt First Amendment eller första tillägget då. Och genom att göra så kvävde den federala regeringen den vetenskapliga debatten och blockerade amerikaner från att diskutera information gällande verkligheten. Bidens federala myndigheter beväpnade effektivt sociala medieplattformar för att hjälpa demokrater och skada republikaner i de senaste valen. Och jag vet inte vad det lämnar svenska medier och svenska politiker. Riktigt. Eller vet jag det? Jo, det vet jag nog fan.
Ja, det blir bara mer uppenbart och mer dråpligt kan man säga. Och ja, det där är enormt viktigt just nu. Och det där är speciellt får man nog säga. Ja, vi får se om det blir något av det. Det händer ju ingenting så. Ja, och som sagt det här med att Biden är president. Ja. Han är en folkbildningsresident. Varken mer eller mindre. Ja. Steve Bannon sa en gång i början på det här äventyret, folkbildningsäventyret, att den amerikanska befolkningen och för all del även jordens befolkning står inför en utbildningsinsats vad det gäller konstitutionella grunder som aldrig tidigare har skådats. Nej, så är det ju. Som sagt, speciellt. Och Wallenbergs gruvjätte gjorde affärer med ryskgrundat bolag trots anfallskriget. Ja, vad konstigt. Vad var det PM Nilsson sa här? Stillsam patriotism. Men hur fan kan det bli patriotism? Inte det liksom, vad är det för jävla solidaritet med Zelensky och västvärlden och NATO? Och det västerländska narrativet. Att göra business där på sidan då. Konstigt. Man skulle nästan kunna misstänka att de är stacklade för att göra exakt som de gör. Men då skulle kanske Magdalena Ulf Kristersson ha sagt någonting. Ja, det är ju frågan alltså. Det är ju frågan om hur det är med den saken. Och det här är en granskning som DN har gjort. Alltså i samband med Rysslands fullskaliga invasion av Ukraina stoppade gruvindustribolaget leveranser till landet med omedelbar verkan från den 1 mars 22 alltså. Det är det här Epiroc vi pratar om. Ja, det är märkligt alltså. Svårt att säga hur det kan ha blivit så här. Det kan ju alltså ha varit så att det har varit planerat alltså. Så kan det ha varit. Men om det inte djupa staten finns då. Ja, jag vet ju inte. Vi får se alltså. Faktiskt. Och många är ju lite sådär tveksamma till alltihopa sådär. Och men de flesta ser nu i alla fall att det här med affärerna, det går ju ljusår före det här med någon lojalitet till någonting annat än egna penningpungen. Alltså. Det är inte ens nära liksom. Men det kanske är den typen av kulturella värderingar som den här tämligen nyvårdne Sverigedemokraten vill stå upp och försvara. Ja, det kan ju vara så. Man vet ju inte riktigt. Men det verkar ju dumt alltså. Sverige kommer ju inte bli populära på grund av det här. Nej. Finns ingen möjlighet i det. Ja. Som sagt. Man ville väl men hade bara lite otur eller så kanske. Finnas, synas och bullra på tycker PT:n från Sundsvall minsann alltså. Och ja, här Ödlund han drar till med att nu får svensken bojkotta allt vad Lemberg relaterat och kanske rent av bojkotta sig själv och sina egna värderingar en stund och fundera, man vet ju inte. Ja, konstigt. Det där är väldigt speciellt, det måste man faktiskt säga. Och ja,
Vad säger Zelensky? Det är svårt att veta. Konstigt, konstigt. Ja, som synes så rullar det dit det lutar. Och det har väl de flesta av er märkt för rätt så lång tid. Och man skriver i Svenska Dagbladet att det är skyhöga insatser för Kristersson i USA. Alltså. Och ja, det kan man ju kanske säga, men ja, jag vet inte. Det är klart att det går ju att tolka det så kanske, men mönsterpassningen i det här. Ja, eller ur alla de här perspektiven alltså. När man lägger in, vad är det här för någonting? Vad ger det för bild om man korstabulerar det här? I förhållande till allting som sker parallellt. Ja. Och som sagt, med familjen Bidens framtid i åtanke så kan man ju hart när undra, vad fan har de gjort då, de här svenska prostituerade? Är det pedofiler allihopa då? Eller hur kommer det sig att de ställer upp på det här? Och framställer sig själv som, ja, kanske de mest moraliskt klandervärda människorna planetens historia. Och det var tätt följd av juristkåren då möjligen. Och ja, för all del. Tåget leds av bankdirektörer. Bankledningar. Ja, så är det ju. Och någonstans mitt i den här massan så finns det politiker på olika nivåer. Tänk att vi sa det från början. Att det skulle bli så. Nu ser det ju inte så bra ut för de prestiterade. Det knyts ofta stora förväntningar till svenska besök i Vita huset. Så också när Ulf Kristersson kliver in i ovala rummet. Men den svenska positionen är helt ny och insatserna mycket högre. Sveriges säkerhet står på spel. Men varför den dramaturgin, tror ni? Ja, den signalerar ju om att det ska bli mer dramatik. Kanske måste dramatiken upp på en nivå som, ja, när folk är beredda att släppa. Det är inte värt. Nej. Kan det vara så? Ja. Jag har varit med tre svenska statsministrar i Vita huset, skriver den här journalisten då. Inget av de mötena har varit så betydelsefulla som det som nu väntar på Ulf Kristersson. Barnhandlare och allting i de här tiderna när den här 4 juli har passerat som startskott för den mer öppna exponeringen av pedofilnätverken inom människohandeln. Konstigt alltså. Ja. 2007 såg jag Fredrik Reinfeldt skaka hand med George W. Bush i ovala rummet. Reinfeldt talade efteråt om presidentens, som inte var populär i Sverige, enorma närvaro och breda kunskap. Och sa lite överraskande att Bush är en jovialisk person alltså. 2018 hörde jag Stefan Löfven spela andra fiol bredvid en i Sverige ännu mer impopulär president Donald Trump. På den gemensamma pressträffen i det guldglänsande östra rummet var Löfven påtagligt defensiv om den svenska migrationspolitiken som Trump kritiserade. Ja, det vet man ju inte som gammal fackförenings ledare för investorföretag om det ens gavs möjlighet till att vara så mycket annat. Det låg väl liksom i sakens egen natur att det skulle ju se konstigt ut helt enkelt. Lite väl konstigt kanske. Ja. Senast såg jag förra våren Magdalena Andersson, då nyfrälst NATO-kandidat, posera i Rosenträdgården bredvid Joe Biden. Andersson och Sverige togs emot som
den förlorade sonen. Sverige som hade varit förlorat för NATO var nu återfunnet. Hade Joe Biden haft en gödkalv så hade han slaktat den gyllene kalven kanske. Jaha. USAs president bubblade av glädje i solskenet utanför Vita husets baksida. Det är inte bara en vacker dag. Det här är enligt mig och mitt team en betydelsefull dag. Det är en väldigt, väldigt bra dag, sa Joe Biden. Ja, det har inte varit uppenbart för Washington hur en seger i det amerikanska distanskriget eller fjärrkriget i Ukraina kommer att se ut. Men att Sverige och Finland ansluter sig till NATO är i alla fall en förlust för Ryssland och Putin. Ett faktum som Biden ofta pekar på. Så under Bidens pass i Vita huset, som förstås har präglats av flera inrikespolitiska besvikelser och svårigheter, skulle NATO kunna stärkas och Joe Biden återupprätta USAs roll i världen efter Trump-turbulensen. Ja, lycka till med den kan vi väl säga då. Sådär. Sveriges NATO-medlemskap var en avgörande faktor i den kalkylen. Men det som var väldigt, väldigt bra dag i maj förra år är nu när Ulf Kristersson kliver in i Vita huset, en väldigt, väldigt nervös väntan på besked från Ankara. Han den där figuren på bilden där, han som är nere till vänster, va? Det är väl så. Just det, Recep Tayyip Erdogan, ja. Jag känner sonen till en gammal PKK-ledare. Han brukade berätta en massa saker sådär, eller sager ska jag inte säga, men historier sådär. Han sa att det var svårt det där med PKK. Kassören snodde kassan och på hela taget. Det är en rätt så korrumperad organisation. Han satt i kommunarrest för Palmemordet dessutom. Konstigt. Ja. Sverige stand by. Men ingen vet om president Erdogan tänker släppa ombord oss. Frågan är om Ulf Kristerssons besök i Washington på något sätt kan påverka det. Spelar det någon roll? Har vi inte avtal, bilaterala avtal om att få bistånd i form av militär hjälp och övrig nödvändig hjälp? Så att vi till exempel kan överlåta delar av svensk statsförvaltning vid behov på till exempel USA. Vi har väl det, va? Konstigt alltså. Ja. Han är inte den första statsministern som har åkt över Atlanten med förväntningar hemifrån. När Göran Persson besökte George W. Bush 2004 begärde han att svenska Guantanamo-fången Mehdi Ghezali skulle släppas, och Ghezali återvände till Sverige samma sommar. Fredrik Reinfeldt passade på att förlänga USA-resan till Sacramento för att träffa Arnold Schwarzenegger, då guvernör i Kalifornien, och argumentera för att den morddömda Annika Östberg skulle få komma till Sverige. 2 år senare överfördes hon till Hinseberg. Något kan alltså åstadkommas i USA, men förväntningar på att svenska statsministrar ska påverka USAs politik är mindre realistiska. Den S-märkte diplomatveteranen Sverker Åström krävde 2004 att Fredrik Reinfeldt skulle vägra besöka Vita huset med anledning av Irakkriget. Det är ju konstigt alltså. Efter mötet med Bush sa Reinfeldt att han inte hade framfört någon kritik mot USA överhuvudtaget. Är inte det lite konstigt? Bara så där alltså. Man vet ju inte riktigt.
Något USA skulle kunna göra för Sverige och låta turkarna köpa stridsflygplanet F-16 och villkor med att Ankara säger ja till svensk NATO-medlemskap. Ja, jag tänker om det slår fel då. Och Ankara säger, då kan ni dra åt helvete. Faktiskt. Enligt basarteorin i någon situationstecken då, som skänker hopp till svenska NATO-förhandlare, beter sig Erdogan som en högljudd mattförsäljare på en gatumarknad. Han ska därmed oavsett den hårda retoriken vara beredd att ge med sig samma ögonblick som Turkiet har fått det pris det vill ha. Ja, konstigt va? Kanske. Om PKK är korrumperat där. Vem är det som har korrumperat dem tror? Kan det vara den djupa staten kanske? Det kan det kanske vara, ja. Det kan det nog kanske vara, ja. Tänk om de mörtjärnande växer sig så starka så att den djupa staten hade ingen styrning på dem kanske, jag vet inte. Kan man en grej att tänka på kanske. Bortsett från besöket i Vita huset är den svenska strategin nu att låta andra NATO-länder öka trycket på Turkiet medan den svenska regeringen försöker släcka bränder på hemmaplan. Det är i det ljuset regeringens officiella fördömande av den senaste koranbränningen i Stockholm ska ses. Ett meddelande till Turkiet om vad Sverige faktiskt tycker om att bränna koranen. Konstigt. Ulf Kristerssons möte med Biden syftar till att öka trycket på Erdogan inför en slutförhandling före eller till och med under eller på NATO-mötet i Vilnius nästa vecka. Priset som Turkiet måste betala för att hålla dörren stängt för Sverige stiger när Kristersson uppträder tillsammans med NATOs mäktigaste ledare. Om USA bestämmer sig för att sälja flygplan till Turkiet så har det knappt med Ulf Kristerssons besök att göra. Kristerssons jobb i Washington är att ställa sig bredvid Joe Biden och skicka den här signalen till Turkiet. Skadan i Sverige så skadan i USA. Ja, Stoltenberg blev ju ny samma generalsekreterare. Men har han verkligen sagt ja? Ett plötsligt nej, vad händer då? Ja, vad händer då ens? Det blir problem. Klara problem. Joe Biden var ju väldigt angelägen om att Stoltenberg skulle fortsätta. Det fanns ingen möjlighet att hitta någon annan. Kan det vara fler som har tänkt på det, tror jag? Ja, det vet jag ju inte naturligtvis, men jag blir alldeles tårögd när jag tänker på det. Ja, när det är sämsta möjliga tidpunkt för det här, tror jag. Om det så skulle vara fallet. Ja, det är inom det naturligtvis en militär upptrappning eller en upptrappning av hot om kinetisk militärverksamhet. Det är ju inte så bra att det inte finns någon ansvarig för det där entouraget. Nej, just det. Och ministeriet för industri och handel i Ryssland förbjöd användning av Apples teknik. Alltså. Och det här med Apples teknik i de här sammanhangen, ja. Avlyssningen, ja. Den inbyggda. Konstigt alltså. Ja, det är kanske inte så bra att de här telefonerna kan avlyssnas av främmande makt, alltså hur som helst. Inom ramen för den här telekominfrastrukturen som också kontrolleras eller har kontrollerats av den djupa staten. Så är det ju naturligtvis.
För att säkerställa skyddet av information beslutade att stoppa användningen av mobila enheter, telefoner och smartphones tillverkade av Apple i den officiella verksamheten för alla anställda av ministeriet och organisationer som lyder under ministeriet, tillade de i ett pressmeddelande. Det är ju verkligen märkligt alltså. Ja. Och Ukrainas försvarsministerium beklagar sig över att representanter för Folkrepubliken Kina inte tror på deras ord. Ja, det är ju för jävligt alltså. Förtroende, det ska man ju bara ha. Det är ingenting man förtjänar. Man kan bete sig hur som helst. Och ändå ska folk ha förtroende för det. Det är seriöst alltså. Det är som respekt alltså. Ja, verkligen alltså. Mm. Och man tjatar lite grann om det här med kinetisk militär verksamhet och påstår då att ja, patriotsystemet har skjutit ner ett system som är inte obetydligt mycket modernare i sin prestanda och sin teknologiska utvecklingsnivå. Men vi har ju patriotsystem här i landet, så det, man får ju nästan sådär känsla av i det här att, men det är så uppenbart ju, så att medierna pumpar på att det är jättebra det här systemet, modernt och fint och roligt och trevligt och miljövänligt också framförallt. Ja, lovsångerna tar aldrig slut. Ja, men för det är ju ganska nytt alltså, jag tror det var 60-talet eller så där. Ja. Det är som det är alltså. Och ja. Kina anklagar USA för att förvandla Taiwan till en krutdurk. Det måste nog upp på tå ser ut som. Alltså det är som flagga för det båda sidorna. Det spelas upp för det. Det gör det. Ja. Och Zelensky, han gör ju vad han kan för att vigga mer stålar alltså. Och, ja. Amerikanerna börjar bli lite trötta på det här alltså. Faktiskt. Och en amerikansk veteran, Noctis Draven, han skriver på sin Twitter-sida att Zelenskys vädjan till amerikanerna där han gratulerar dem på självständighetsdagen och kallar ukrainarna allierade till USA och ber om ytterligare hjälp. Alltså han tycker att det är liksom inte, det är deprimerande att höra. Alltså, Ukraina är inte en allierad, varken formellt eller på något annat sätt. Och 99% av amerikanerna visste inte om Ukrainas existens innan den västerländska statskuppen 2014-16. Draven sa att skicka vapen till Ukraina inte tyder på amerikansk stöd för Kiev-regimen, eftersom de korrupta regeringen i Washington inte frågar vanliga amerikaner om åsikter i den här frågan. Ja. Det ja. Det är ju konstigt alltså. Det är ju något annat det här alltså. Ja. Och de här förbanden där. Det är ju legoknäktar. På båda sidor. Fast inte så mycket längre kanske på den ryska sidan. När det här mera är över. För det är slut nu. Det är slut. Det är precis som Douglas McGregor säger, som vi tog upp förra gången där. Vi har ju det som omslagsbild den här gången. Ja. Faktiskt. De här nazistiska idéerna. Så man kan inte helt värja sig från intrycket att det här kommer att bita oss i arslet alltså. Ja. Och precis som vi sa tidigare alltså. Det är otroligt lättledda människor som går på de här sagorna alltså. Myten om Adolf Hitler och såna här grejer. Konstigt alltså. Keynesianismen och Hjalmar Schacht.
reformationen och det tyska banksystemet. BIS närvaro i Tyskland under hela kriget. Hur kan det här ha varit? De som kommer med de här sagorna om hur det här funkar egentligen då, som de saker som inte alls överensstämmer med verkligheten faktiskt, inte ens möjligtvis på vad är anledningen? Ja, dumheten naturligtvis är en grej. Det gäller ju samma sak där alltså. Pratar om människor, individer alltså. Pratar om händelser, pratar om idéer, visioner. Kort sagt, de som skränar mest här, Adolf Hitler var bra alltså som person. Det var så det var. Det måste ha varit att han var det. Alltså det säger jag, vet jag ingenting om. Alltså jag känner inte honom. Eller hans person så. Men konsekvenserna har varit här med fan inget bra. Och det var nog rätt tidigt som det kalla kriget var. Får man nog gissa på det. Lite grann som han. Vad var finansminister va? Jag tror det. Morgenthau. De ska inte tas för det nominella värdet på sina ord. De ska bedömas i ljuset av sina egna handlingar mera va? Av någon anledning alltså. Räddades mer av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral. Ja, konstigt alltså. Och nu har alltså man i FNs råd för mänskliga rättigheter, HRC alltså. Den 53:e sektionen har man sagt att nazistiska idéer dominerar bland annat de ukrainska väpnade grupperna som begår brott mot invånarna i Donbass med tyst godkännande av det kollektiva väst. Alltså är det verkligen en monumental framgång då kan man säga? Eller så måste man ju retoriskt ställa frågan då för då Jan Eliasson, Carl Bildt och Göran Persson. Alltså hur är det egentligen med den saken? Är inte det liksom århundradets kontradiktion när man står inför fait accompli i dagens situation och konstaterar att de där var särskilda sändebud, tre stycken alltså? Hur var det med Jatsenjuk där? Föreslog inte han någon till premiärministerposten också för att göra det här extra tydligt? Jo, han gjorde visst det va? Carl Bildt, ja. De slog ifrån sig och låtsas som det aldrig hade hänt. Jats is our man. Sa Victoria Nuland om jag sen gick. Och Klitschko där. Ja, det där går så där va? Ja, det var ju synd i alla fall tyckte jag på Katarina Witt, tycker jag faktiskt var tråkigt. Jag tyckte hon var rätt bra. Så, men det kanske hon inte förstod så mycket av det. Det kan vara så också. Jag vet inte. Och Ungern kommer i alla fall inte att hindra Sverige från att gå med i NATO om Turkiet stödjer det här skandinaviska landets medlemskap i alliansen, säger man nu. Och det här rapporteras på tisdagen. Och ja, och ett uttalande från Ungerns premiärminister Peter Ciarto. Och ja, om det blir några framsteg med Turkiet kommer vi naturligtvis att uppfylla vårt löfte och Ungern kommer inte att försena inträdet för något land, sa Ciarto till reportrar vid en presskonferens. Och det är väl kanske, vi får väl se liksom hur de tänker spela ut det där. Det ska i alla fall leda till att vi använder det här nya fina stödet för att ropa på hjälp helt enkelt. Ja. Faktiskt. Den ungerska utrikesministern betonar att beslutet att ratificera Sveriges anslutning till NATO ligger kvar hos det ungerska parlamentets
kammare där, och att landets regering redan har lämnats in motsvarande text för godkännande. Ja, pjäserna är på plats inför finalen med andra ord. Men jag vet inte, jag har Stoltenberg kanske. Ja, det är udda faktiskt, det måste jag säga att jag tycker. Ja, faktiskt. Men Ukrainas försvarsminister, ska jag förlåt, Oleksij Reznikov erkänner att ryska elektroniska krigföringssystem kan undertrycka GPS-styrd ammunition och HIMARS, rapporterar Financial Times. Det vill säga att telekrigföringsmässigt så är det här inte ens kattens lek med råttan. Långt därifrån. Långt därifrån. Men det går ju inte ut på det här. Den kinesiska militära verksamheten har ingenting med det här att göra längre. Och har förmodligen inte haft på väldigt länge. Nej. Det har att göra med andra saker. Avnazifiering. Neutralisering. Demilitarisering. Hörrni, är det inte konstigt det där med den franska främlingslegionen? Utländska legoknäktare i fransk såld alltså. Det är ju en utmärkt grej att ha till när man ska, alltså det är som att ha liksom Blackwater eller Academia heter det väl nu. Eller Prigozhin-gänget där. Ja, nu ska ju Putin ta det där och göra sin donna där till chefer där då, säger Aftonbladet. Det blir bara bättre alltså. Wagner, ja. Ja, vet du fan. Tänk att ingen har sagt något. Varför? Det är ju liksom, hur kommer det sig att franska främlingslegionen förhållas? Varför har inte FN sagt någonting? Varför låtsas man som det är en reguljär verksamhet trots att det innehåller utländsk militär till största delar, alltså. Det finns fransmän också numera, men inte tidigare. Och det här bildades ju på 1800-talet, ja. De försökte göra statskupp en gång, vet ni. Mot de Gaulle. Ja, jag kommer tillbaka till det där med de här fem republikerna. De har haft fem olika konstitutioner av någon anledning. Och de Gaulle, han var inte så road av det där med legoknäkteri där riktigt. Nej. Det var han ju inte. Och själva storylinen bakom det här. Ja. Det här med, den där eskapaden i Mexiko. Alltså jag höll på att garva ihjäl mig igår. Alltså när Conny läste upp det där för mig. Jag har alltid tyckt att det där är ju liksom en styggelse. Därför han är ju något helt kass med det där sådär. Men jag, så har jag inte slagit upp och tittat på det i alla fall. Men då var det i alla fall så att det var 62 bassar liksom. Eller ja, meniga då. Som var det väl ett par befäl då, typ tre stycken eller så där. Som var då tre bataljoner, alltså storleksordningen 2 till 2 500 man då. Som de här, jätteseriöst liksom. Ja, det blev ju verkligen mytomspunnet alltså, och det har ju fortsatt, man har ju odlat den. Och man undrar ju faktiskt här om inte sambandet mellan hederslegionen och främlingslegionen är det här alltså. Jag undrar om det inte finns privatfinansieringen där också på något vis. Annars har inte Sverige, eller Sverige, men jag sa inte det alltså. Annars har inte Frankrike varit så här våldsamt blyga på senare tid alltså, på 100 år alltså. När det gäller att exploatera afrikanska kontinenten. Nej. Det har de inte varit. Inte det konstigt. Ja, vi kommer tillbaka till det i alla fall. Ja. Och som sagt, makaronen, han tänker då införa undantagstillstånd då. Ja, det är nära förestående alltså. En nationell nödlag snart kommer att antas för att påskynda
återvinningen av skador som orsakas av tidigare upplopp. Men det är nog inte där problemet ligger, utan problemet ligger nog snarast i den konstitutionella grunden i den meningen. För den här, de här fem republikerna har ju blivit någonting. Det är inte så att den djupa statens existens har upphört under den här perioden och sen Främlingslegionen bildades. Så det är ju klart att som kolonialväldes verktyg, och det är ju vad de har varit alltså. Mm. Så är det ju liksom lite speciellt det här. Mm. Kanske det inte ska vara så. Ja, ni minns när han fick den här med hederslegionen. Man, det känns lite som att det är nästan lite intimt förknippat på något märkligt dolt vis där. Mm. Ja. För vad är det för något fint man kan ha gjort för den franska staten? Telefonerna då naturligtvis. Mm. Det är konstigt att den här, vad heter det, abomation, va? En styggelse liksom, har fått finnas kvar. Ja. Konstigt. Hur kan det komma så att FN har uttryckt då liksom att inte de afrikanska staterna har sagt liksom att det där måste liksom vara bort? Ja, vad beror det på, tror jag? Hur många saker kan det vara? Ja. Mm. Det är rätt många saker det inte kan vara i alla fall. Det är säkert. Det är säkert alltså. Vi kommer att införa en lag om undantagstillstånd för att skära av alla tidsfrister, upprätta en procedur för påskyndad återhämtning. Och vad ska han skriva, stackarna alltså? Ja, det är klart. Ja, citerade kanalen honom som citerade en deltagare i Macrons möte med borgmästaren i städer som drabbas av upploppen. Ja. Det där är ju lite speciellt. Mm. Och som sagt, den här med femte republiken alltså är landets nuvarande skick då. Och ja, eller statsformen bildades 4 oktober 58 med Charles de Gaulle i ledningen, och en ny konstitution som framarbetades av de Gaulle själv och antogs av en folkomröstning 28 september 58. Femte republiken är en semipresidentiell republik. Frankrike behövde en stark ledare, och de Gaulle ställde som villkor för att anta ledarskapet att efter den här Pierre Fimlin, att konstitutionen ändrades så att Frankrikes president fick större makt, alltså så man skulle inte hålla på med de här uppviglingarna. Men till saken ska väl nämnas också att ja, han lämnade NATO alltså av någon anledning då, kan man anta, jag vet inte, men det kan ha varit en anledning till att han gjorde då faktiskt det där. Och det kan man väl kanske ha en viss förståelse för. Och ja, exempelvis säger den 16 paragrafen i konstitutionen att presidenten vid situationer som vederbörande bedömer vara av yttersta kris har rätt att ta all makt i Frankrike och inrätta en provisorisk diktatur där presidenten i så fall kontrollerar även fransk press och television. Den paragrafen har emellertid endast utnyttjats en gång, 1961 då. Och jag vet inte vad man ska säga egentligen. Det är lite speciellt, det är udda faktiskt det här. Mm. Ja, så det här, vad händer då? Vem gör vad i Frankrike och varför i det här? Det är nog inte så att den här grejen med Frankrike och dess konstitutioner är liksom helt oviktig. Jag tror man ska titta lite mindre på det som sker på gatan sådär. Vad är det här, tror jag? En sak är helt säker, att det som sker samtidigt som de här upploppen, och så är det nog att någon dokumenterar alla telefoner, alla människor, alla individer, och kollar då hur de har rört sig och förhållit sig till andra människor. Mm.
Det kan vi nog vara säkra på. Och det där måste man komma till rätta med. Alltså. Och här i Sverige så... Jag vet inte. Nej, det är som lite trist eller tragiskt, om man ska säga. På det viset. För det är plånboken alltså. Det är så andefattigt så det liknar ingenting alltså. Det är så jävla andefattigt. Ja. Men inte fan reser någon på arsle för det här. Bara för bankerna att sätta sig ner och njuta i Svenska Dagbladet. Inflation och räntehöjningar plågar svenskarna. Vi kommer tillbaka till Frankrike och allt det här. Men det går liksom i varann. Vi handlar ju lite grann om ekonomin också nu här. Det här med skuldmättnaden då. Men storbankerna lever i den bästa av världar och väntas presentera nya miljardvinster närmsta veckorna. Men tyvärr så räcker liksom inte det för att få upp folk ur soffan. Utan det enda det gör eller får till konsekvens just nu i det här skedet är att det är fler människor som söker ekonomutbildningar i det här systemet. Ett keynesianskt system som är bortom all jävla dumhet liksom. Mm. Ett helt imbecilt funktionsmässigt system alltså. Mm. Det är vad som händer. Men hur som helst då, kommande veckor rapporterar Handelsbanken, SEB, Nordea och Swedbank resultaten för andra kvartalet. De analytiker i SVD har varit i kontakt med räknar med fortsatt goda tider för bankerna. Det är ingen som blir förbannad för det. Storbankernas resultat kommer att bli lika starka för första kvartalet. De lever i den bästa världen, säger Martin Guri, nordisk strategichef på Kepler Cheuvreux. Framförallt är det så kallade räntenetto. Eller är det så kallade räntenettot, står det, ska det stå i så fall då kanske, men ja, som ligger bakom storvinsterna. Räntenetto är skillnaden mellan bankernas kostnad för att betala ränta på sparkonton helt plötsligt alltså. Och annan inlåning jämfört med intäkterna från räntorna på bostadslån. Och eftersom bostadslånen skapas i låneögonblicket så blir det ju aldrig så tal om så särskilt mycket, va. Företagskrediter och annan utlåning. Mm. Med kraftigt höjda marknadsräntor har intäkterna ökat snabbt samtidigt som utgifterna för inlåningsräntorna inte hängt med i samma takt. Danske Banks bankanalytiker Andreas Håkansson räknar med att räntenettot fortsätter öka men i allt långsammare takt då. För varje räntehöjning blir den positiva motverkan mindre, påverkan mindre ska det vara. Samtidigt kommer övriga intäkter att se helt okej ut. Kreditförlusterna kommer att fortsätta vara väldigt låga. Det blir ungefär samma trender som det var i första kvartalet. Förväntningarna är alltså högt ställda på bankernas kvartalsrapporter som snart trillar in. Först ut i Nordea den 17 juli, tätt följd av SEB och Swedbank 18 juli och Handelsbanken den 19 juli. De goda tiderna för storbankerna lär fortsätta med andra ord. Jag är inte så orolig för resten av året heller. Det är bara för banken att sätta sig ner och ja, njuta, säger Martin Guri. Ja. Det kan dock vara så att vinsterna redan har toppat och snart kommer att göra det. Spår Frida Bratt, sparekonom på Nordnet. Mm. Bankerna har jättestora räntenetton, men vi närmar oss en räntetopp. Ja, Riksbanken höjer kanske räntan en gång till, men sen kommer det nog både vinster och ränta ligga kvar ett tag. Ja, i torsdags beslutar Riksbanken att höja styrräntan 3,75%. Deras prognos är att styrräntan höjs minst en gång till i år. Flera banker numera betalar ränta på lönekonton och kommer inte att försämra bankernas utsikter i särskilt stor utsträckning enligt Guri och Håkansson. Ja... Bankerna kommer fortsätta att vara vinnare på ränteskillnaden. Ja, konstigt alltså hur det här kan bli. Och svenska folket kommer att sitta still och tiga. Så frågan är om det där med plånboken eller penningpungen är en väg framåt. Jag börjar känna liksom att tyvärr inte den vägen alls. Ja, det kan man ju erkänna så här med facit i hand. Alltså, i alla fall delar av facit i hand. Det här med 17 spänn diesel, det var ju sällsynt jävla korkat alltså. Det var snudd på omdömeslöst alltså. Men man ska tro gott om andra människor. Men så till den milda grad att det framstår som infalltid, det vill man ju faktiskt inte. Ja, men jag trodde lite mer om svenska folket, för fan också. Ja. Ja,
Som jag förstår är det mycket padelhallar och små och medelstora företag det handlar om. Och inget som drabbar storbankerna i någon större omfattning. Även om mängden konkurser är stor. Konkursvågen stod till med full kraft i juni månad. Enligt statistik från kreditupplysningsföretaget Credit Safe blev juni den värsta konkursmånaden på över 20 år. Under första halvåret 2023 ökade antalet konkurser med 33% bland aktiebolagen jämfört med motsvarande period året innan. Fastighetsfinansiering är ett orosmoment på marknaden, men väldigt lite av utlåningen ligger hos bankerna, påpekar Martin. Gud, vad fan ligger den då, tror jag? Stora delar, men inte allt, har tagits över av andra aktörer och obligationsmarknaden. Mm. Ja, kanske det ligger i, jag vet inte. Ja. Hushållen kommer inte ha några som helst problem med att betala ränta på sina bolån, det är Andreas Håkansson. Ja, det kommer att vara nära noll kreditförluster på bolån under det här kvartalet. Ja. Ja, vi vet ju inte. Vi vet ju inte det, alltså. Ja, det är inget som oroar, alltså. Det är bara bra allting. Mm. Ingen behöver ju egentligen befinna sig i realekonomin eller så att säga produktiv värdeförädling. Det är inget som krävs för att människor ska överleva. De behöver inte, de kan äta pengar. Det måste man komma ihåg i det här, alltså. Det är en viktig grej, alltså. Ja. Ja. Men när man håller sig med den här typen av prosa i den här situationen, när alla kan se hur omvärldsutvecklingen ser ut och framstår i det här med de här som uttalar så här, de här tre, som tre andra stjärnor i förhållande till Ukraina. Men det handlar ju för sig också om ekonomi, så det kan man ju säga att de har gemensamt. Ja, och det banken också, för Swedbank fanns ju och så vidare. Ja, det verkar vara samma då på något vis. Men de kanske inte... Det spelar kanske ingen roll. Nej. Nej, kanske inte. Eller också kanske det gör det. Det är lite oklart kanske fortfarande för många. Men man får fundera lite till då när man inte är riktigt på det klara med den saken. Så där, alltså. Ja. Och... Stockholm toppar dyster lista, 61 skjutningar under första halvåret. Mera poliser kanske. Ja, som sagt, det här med förvaltningen. Kanske är så att det behövs massa militärpolisbilar. Ja. Internationell förvaltning. En del poliser är säkert användbara. Jag känner rätt många poliser. Så jag har haft rätt många anställda faktiskt innan de blev poliser. Mer än ett fåtal, om man säger så. Mera åt typ en skytteplutton eller sådär. Jag har haft rätt många militärer anställda också. Typ lika många till. Sådana där. De sådana är nog säkert rätt användbara. Det skulle jag kunna tänka mig i de sammanhangen. Och som sagt, Knut Wicksell, Handelshögskolan, Stockholmsskolan, pedofili, Epstein, Maxwell, John Maynard Keynes. Ja. Speciellt, alltså. Det ligger liksom i paketet hur man än vrider och vänder på detsamma, alltså. Det går liksom inte bort. Det där är ju underligt, alltså. Ja. Och Ahlberg undrar om det ingår pedofili i utbildningen hos Handelshögskolan. Det är en fråga som är väl motiverad i ljuset av verkligheten idag. Alltså, men det kan man ju inte så noga veta. Det är ju helt galet det där ju. Jag tänker att ingen har sagt något. Ja, och häxor där och klänning och så. Bodström och Freiv, alltså. Ja. Han skulle minst bli rektor. Det gick inte för sig. Monica Bergqvist där sa ifrån på inrådan och
den här beteendevetenskapsexperten där som var från försvaret. På med chefsbytesmötet där på polishögskolan. Ja, dessutom var min morsa. Men det är konstigt alltså. Och som sagt, min namn är Ove. Ja, Norberg alltså. Visste att det fanns en anledning till att Cervenka nämnde Knut Wicksell i sitt sommarprat. Här kom den uppenbarligen. Man får gå till Utsocknes Wikipedia för att få kopplingen tydligt alltså. Och ja, det vet inte jag liksom. Wicksell som sagt, ja. Han har ju inspirerat då till keynesianismen eller Keynes då och... ja, tyska skolan, ja. Mm. Och som sagt, det där var väl ändå vad det var. Mm. Märkligt alltså. Ja. Och som sagt, på Vikbolandet där stor polisinsats vid Marviken. Mm. Jag hade folk från Vikbolandet på sidan igår alltså. Ja. Initierat folk. Känner massor med folk över hela planeten. Mm. Mm. Fast de är moraliskt och karaktärsmässigt rättfärdiga. Mm. Måste man säga. Måste man säga. Mm. Större polisinsats. Marviken är ju det här. Det som skulle bli kärnkraftverk som inte blev något kärnkraft, som var massor med konstiga turer kring det där. Mm. Ja, kärnkraftverken är verkligen konstigt alltså. Ja, man vet ju inte. Det kanske är något märkligt. Den stora smällen i FOA, Försvarets forskningsanstalt, det var det föregångaren till FOI alltså. Mm. Ja. Och Washington kommer implodera innan valet 2024. Det tror Douglas McGregor. Det tror vi också alltså, det har vi sagt så. Mm. Jag diskuterade i åratal hur länge de ska kunna hålla liv i det här. Nu ser det fan ut så. Och som sagt, överraskningsmomentet ska in i de militära doktrinerna igen. Men den överraskningen kommer nog inte främst att rikta sig mot militären i den delen. Nej. Det är mot civilbefolkningen. Mm. Ja. Och som sagt, residenten kommer att bli utslängd. Och... ja. Ukraina har redan förlorat och det finansiella systemet är stabilt som en brulépudding i mikrovågsugn på full effekt. Mm. Ja. Ja, det är ju speciellt alltså. Det får vi nog fan säga. Och i Expressen nu så skriver man om att man har placerat objekt uppe på kärnkraftverket och flagga för att det ska bli någon falsk flagga där. Ja. Det verkliga innebörden och betydelsen av atomvapnet. Det har pratats om det också. Men det var Donald Trump. Ja. Så är det ju. Och hur farlig är ens, med stora bokstäver, den radioaktiva strålningen? Den är osynlig och mördande farligt som alla osynliga faror som virus, koldioxid och så vidare. Varför är de alltid det för? Ja, det är för att de inte syns och smyger på en. De här osynliga fästingarna också, som vi pratade om förra gången. Mm. Ja, det är också konstigt. SBAB höjer spar- och boräntorna. Ja, konstigt. Det är ju speciellt alltså. Mm. Ja, som sagt. Kina.
strategiska naturresurser, jordartsmetaller. Mm. Det där är lite speciellt får jag säga. Alltså. Mm. Påverkar det produktionskedjorna? Mm. Ja, som sagt, men lite komiskt är det så där. Det är det ju. Och Xi Jinping och Vladimir Putin utmanar nu väst tillsammans. Alltså, vid toppmötet i den här Shanghai Cooperation Organization uttalar sig Kina och Ryssland mot protektionismen och sanktioner. Alliansen accepterade Iran i sina led och Vladimir Putin uttryckte särskild tacksamhet i saken. Alltså, ja. Och Moskva och Peking är fortfarande förenade i konfrontation med USA, Europa, Kanada, Australien och Nya Zeeland. Jag skulle väl kunna säga, det låter lite som tyngdpunkten i uttrycket ligger på Five Eyes av någon anledning. Xi Jinping sa att Kina fortfarande är engagerat i rätt riktning av ekonomisk globalisering och varnar för ett nytt kallt krig vid det virtuella toppmötet. Ja, vad ska man säga egentligen? Mm. Det där är ju lite som det är kanske. Ja. Och USA har just börjat inse då att det här med Bidens kognitiva förmågor är en bra sak att prata om just nu med avseende på vad som håller på att hända i familjesammanhang då alltså. Ja, konstigt. Ja. Och nu vet han inte vad han snackar om alltså. Det här med han står och virrar och snurrar och grejer. Mm. Men så måste det ju vara. Alltså han måste ju plockas bort på det då. Och så får det här andra ha sin gång i efterhand då. Och det är ju någonting konstigt med medierna när de skriver sånt här. Den meningslöse mannen på gatan. Conny har delat det här då. Den meningslöse svensken. Är det verkligen meningsfullt att skriva om det? Det kanske är det faktiskt. För det går så här alltså. Detta, den lilla människans perspektiv, har även lyfts fram av etnologer och folklivsforskare som Studs Terkel och Mark Leita. Och här på hemmaplan en gång av journalisten Lubbe Nordström. Mark Leita driver YouTube-kanalen Soft White Underbelly. Och för några år sedan fick han globalt genomslag när han hittade en familj med svårt inavlade syskon på West Virginias landsbygd. Några av syskonen hade aldrig lärt sig prata. De skällde som hundar när man tilltalar dem. Jag har själv kört bil genom den delen av West Virginia i början av 90-talet och kan även jag vittna om en annan slags värld heter det nog ändå, va? Med andra slags människor och än det som befolkar medias tycker soffer. Vissa påstår att det finns sådana enklaver även i Sverige, i norra Värmland, i innersta Småland, i Kågedalen, i Österjämtland. Ja, det där är ju konstigt alltså. Och någon drar till med att det finns burträskare också och de lär ska vara håriga under fötterna. Ja, det vet man ju inte riktigt. Konstigt också. Och när det gäller det här partiseringsgalenskaperna då, de här. Ja, och då visar det sig, om ni har här nu, alltså partiet Nyans, Sverige måste lära sig att böja sig. Och ja, det är ju lite speciellt ändå, faktiskt. SD och Nyans, ja. Lite som NMR och Expo, partisering och polarisering. Ja, konstigt. Mm. Vem är det som vill styra båda sidor om en konflikt, tror jag? Alltså, det är den som vinner på konflikten som vill göra det. Ja. Jag tjänar något på det. Alltså. Ja, det kan ju vara så, man vet ju inte. Faktiskt.
partisering så det förslår, med andra ord, och språkvård. Det gamla vanliga språkbruket för storfinansen Sverige, där det är Sverige som måste lära sig att böja sig. Den svenska befolkningen går böjd som en vinkelhake och skulle behöva reta på sig kanske. Genom kanske ökad självförståelse. Man vet ju inte om det stämmer det som herr Eriksson drar till med här. Han kanske sitter och gissar vilt. Ja, det kan vara som man säger också, det är ju faktiskt. Ja. Grönt stål riskerar att bli en stor förlustaffär. Alltså verkligen då alltså. Och det här med ja, nej då, säger Conny då. Kör på bara, lite batterifabriker på det samt ett gäng vindsnurror. Så räddas både klimat, ekonomi och den svenska självbilden. Ja, jag vet inte, det börjar bli lite sådär halvdant här alltså. Ja, precis, säger Strömgren här. Och vad kan gå fel egentligen? Dinosauriefritt stål måste väl alla vilja ha. Och elen kunde de sälja till negativa priser vid vissa tillfällen. Så det borde väl gå med dinosauriefritt stål också. Att sälja till negativa priser kan man ju tycka. Ja, vi måste ju liksom ja, ändå tänka på klimatet i första hand. Och inte något vinstmaximerande här, inte, för vi är en humanitär stormakt i Sverige och där ingen tänker på egen nytta överhuvudtaget. Nej, exakt. Så är det ju alltså. Och eftersom vi vet det som rättrogna och rättskaffens svenskar, ja, ni inte jag då, men så alltså. Ja, vad ska man säga? Man får fan intrycket av att det här skulle kunna vara planerat alltså. Att det här är folkbildning alltså. Får man inte det? Tycker inte ni det? Jag tycker det ändå sådär alltså. Jag tycker inte det. Ja. Faktiskt alltså, jag känner att det skulle kunna vara så alltså. Faktiskt, det är märkligt. Ja. Och den här franska främlingslegionen är ju för märklig alltså. Där måste man tänka på. Ja. Det måste man. Och Aftonbladet går ut med den skitiga sanningen från svenska anabolalab och drar fram då den värsta jävla 80-talsretoriken alltså. Ja, jävligt konstigt. Om man nu kan säga så här, att om det är någonting som den djupa staten har lagt sig vinn om här i världen, så är det sänka testosteronnivåerna. Minska fertiliteten till exempel. Se till att folk mår sämre. Till exempel. Mycket, mycket sånt, ja. Verkligen konstigt. Det är inte så att de har bara lagt ner lite energi på någon liten enstaka medicin någonstans. Det finns över hela spektrat. Och tro inte att man har glömt det endokrina systemet i den meningen. Nej. Ja. Testosterone replacement therapy är det numera i USA. Och då räknas inte det som doping. Nähä. I och för sig så i början på 80-talet där, så då var inte testosteron, det var anabola steroider som åkte blev förbjudna först. Ja. Det andra är kroppseget, alltså testosteron är kroppseget, så det är lite annorlunda. Nu kan man skjuta i peptider och såna här grejer också. Det är inte förbjudet heller på det sättet. Men frågan om det är lika skonsamt verkligen. Kanske inte är det riktigt. Sen med det sagt naturligtvis alltså. Man ska inte stirra sig blind. Det finns ju det som jag sagt tidigare där med. Ja, Mark Coleman och Ronnie Coleman. Ronnie Coleman är en kroppsbyggare och Mark Coleman är en MMA-fighter. De är numera i kropp, eller i kropparna då, rätt så långt förbi sina bäst före-datum. På något vis känns det som att namnet Coleman ska förknippas med att man driver saker för långt alltså. Tänka sig för lite grann.
För mycket skämmer allt. Tro mig alltså. Det kommer att visa sig på många håll vad det lider. Ja, som sagt, läkemedelsindustrin. Ja, det går väl för fan inte för sig att folk håller sig friska på egen hand. Hur fan skulle det se ut? Alla vet att vi lever, de gnäller de här PFAS-ämnen och alltså eftalater och så vidare. Östrogenhavet fick jag lära mig när jag var i tonåren där. Alltså. Det var krokodilerna eller uppsämre och amfibierna i alla fall från först då som ja, fick deformerade könsorgan och fortplantningsförmågan minskade. Och sen började de födas med flera ben och ja, konstigt. Krokodilerna, Florida. Det där var märkligt. Mm. Det är inte alls med flit alltså. Mm. Folk blev ja, friskare och mådde bättre. Mm. Ja. Ja, det är bedrövligt han med fan alltså. Vi kan känna stolthet över att vi på många sätt går före andra länder och därmed framstår som extrema. Men det är farligt att leva med en skev självbild, inte minst när svenskar nu riskerar att bli måltavlor i många muslimska länder. Geniet i fråga är naturligtvis ingen mindre än Wolfgang Hansson, Aftonbladet. Och vad han har gjort, det orkar man inte ens, ja, tänk vad konstigt att han tvingas hålla på sådär. Ja, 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 det kommer ju fram naturligtvis alltså. Boliden inför rätta efter utsläpp i Spanien 98. Och vad ska vi säga egentligen? Trist historia, det händer ingenting. Nej. Sverige blir prioriterad måltavla i stil med USA, skriver man gällande koranbränningarna i Svenska Dagbladet då. Främmande makt mobiliserar mot Sverige efter senaste koranbränningarna. Mm. Det är ju jättekonstigt alltså. Ja, det säger terrorexperten Magnus Ranstorp. Mm. Har vi pratat om honom någon gång i opinionsbildningssammanhang? Mm, kanske det kanske. Mm. Likheterna till den danska karikatyrkrisen är flera. Mm. Ja. Ja, kanske vi måste ha hjälp mot sunnisekteristisk extremism av den amerikanska militären. Ja, ja, kanske. Men man vet ju inte. Man vet ju inte faktiskt. Och som sagt, det här med Jakob Wallenbergs pris av makaronen. Mm. Mordet på Gustav den tredje. Ja. Och de här olika republikerna då. Det är långt, och, men det är väl värt att känna till alltså. Jag vill säga, det är nödvändigt att känna till. Faktiskt. Och ja, jag gjorde en sammanställning där och av de olika republikerna här. Och man kan ju konstatera, man liksom, nu kan man slå det på Wikipedia och det är öppet. Det är öppet bara. Det går liksom inte att säga så mycket längre. Ja. Och ja, det är lite olika med de här republikerna och tidsperioderna. Men i princip handlar det ju om då den här kolonialväldes verksamheten. Och i den meningen också då naturligtvis främlingslegionen i det här. Sådär, så att det speciellt alltså. En Madame Fedorov drar till med att en tanke kan ju faktiskt vara att Frankrike låter de forna kolonierna vara och slutar tvinga dem att betala runt 600 miljarder dollar årligen, så kanske inflödet av migranter minskar en smula. Och det kan man ju
sympatisera med det sättet att se på saken, tycker jag i alla fall. Jag tycker att det verkar nästan rimligt att det skulle kunna få vissa effekter då, alltså om man gör så. Ja, det är nog speciellt värre alltså. Och ja, Biden ber alltså Stoltenberg att bli sittande som NATO-chef. Ja, när de två träffades i Vita huset tisdags den här veckan ska Biden ha förklarat bakgrunden till sin starka uppmaning. Kärnan är att detta inte är en tid för osäkerhet om vem som leder NATO. Nej, kriget i Ukraina går in i en avgörande fas alltså. Och Sveriges NATO-medlemskap är oklart. Det krävs betydande diplomatiska ansträngningar för att klargöra Ukrainas framtida relation till NATO. Mette Fredriksson är inte med i bilden längre. Nej. Och enligt vad NRK erfar så gjorde Biden också klart för Stoltenberg att det hittills inte varit möjligt att hitta en kandidat för att ta över jobbet som generalsekreterare med brett stöd i alla länder. Nej. Precis alltså. Ja. Tiden att hitta en ersättare inför toppmötet i Vilnius är ju slut alltså. Så det går inte. Nej. Och tänk om det skulle hända någonting, han tröttnar bara. Jag vet inte. Ja, de senaste veckorna har många pekat ut Mette Fredriksson som en stark och trolig kandidat. Inte minst efter det att det stod klart att hon skulle träffa den amerikanske presidenten på Danmarks konstitutionsdag den 5 juni. Ja, just det. Så var det kanske. Men ja, hon fick inte Bidens fulla stöd för att ta över jobbet när de träffades i Vita huset. Allt pekar på att James Stoltenberg, som är Jens Stoltenberg, förmodligen talas det om en förlängning till nästa år, vår eller höst, eller jag vet inte. I april kommer försvarsalliansen att fira 75-årsjubileum med ett jubileumstoppmöte i Washington. Jens Stoltenberg har hittills inte tackat ja till det fortsatta jobbet. Ja, konstigt. Det var ju förvisso igår, han kanske tackade nu på dagen då. Han har vid flera tillfällen gjort klart att hans planer är att återvända hem till Oslo när hans mandat går ut den 30 september i år. Samtidigt har han inte kategoriskt sagt nej alltså. Nej. Nej, jag vet inte. Och som NRK uppfattar det här, alltså det är norska tidningen, norska medier, framförde Jens Stoltenberg invändningar mot begäran utan att det ändrade Bidens tydliga övertygelse om att ytterligare en förlängning av Stoltenbergs mandatperiod är det rätta för NATO nu. Jag är imponerad av det enastående jobb du gör som chef för NATO, som Biden till Stoltenberg under mötet i Oval Office. Innan dörrarna stängdes och Biden enligt uppgift startade övertalningsförsöket. Ja. Och Jens Stoltenberg är näst längst i NATO vid den posten alltså. Konstigt alltså. Det är bara den här Josef Luns alltså. När Josef Luns var en konstig Luns. Ja. Han var mycket på Bilderberg. Han kände väl Marcus Wallenberg, den äldre i alla fall, med rätt mycket. Var rätt bra. Gjorde han inte det? Gjorde han kanske. Han kände Dalsfamiljen också för mig. Lite grann. Ja. Ja, det var väl så. Har jag för mig i alla fall. Ja. Och den här offensiven som rör sig om 6 meter eller vad det kan vara. Ja. Konstigt alltså. Och man vill ha ett nationellt skuldregister. Vad händer då? Om man tar alla de skulderna och lägger ihop dem och den summan är större. Även om det bara är de privata skulderna man tar. Och den summan är skulder är större än vad den cirkulerande penningmängden är. Vad händer då? Kommer folk fatta något då kanske? Är det kanske därför som bankerna inte vill ha något skuldregister? Ja, gäldstugor och så vidare, jag vet inte. Det måste liksom till lite mer i tänkandet på många håll här nu. Och ja, och som sagt, det här med rutten demokrati, alltså DN tog fasta på det där när jag tog upp det i förra myset då, om det här med vattenskotrar och det här med vad riksåklagaren föranstaltar och gör. Det kan man ju säga. Det finns
ingen så att säga exekutiv kraft bakom det här, för det strider mot EUs rörlighetsdirektiv och så vidare och så där. Ja. Men alltså buskörning är en sak, det får man inte hålla på med, det får man inte göra med båt heller alltså. Men att den här sjöfarkosten i sig skulle föra med sig andra krav än vad en annan sjöfarkost gör, det, ja, det är väl som det är helt enkelt. Mm. Som sagt. Och och vi försökte med en mångbottnad jakt på Ville Vessla och en artikel från 2006 i Svenska Dagbladet. Det var ingen hit, liksom noll kommentarer på den. Och den var lite mer så att säga beskrivande, kanske många orkade läsa. Inte fan. Vesslan där, ja. Han snor liksom saker hela tiden. Typ uppfinningar och så. Nordpolen, ett litet kylskåp som gör saker jättesmå, fryser ner honom. Mm. Och det där är konstigt. Ja. Och ja, som sagt, konflikten i Indonesien. John F. Kennedy och Allen Dull, ja. Mm. Ja, det där var väl en grej också. Indonesien, ja. Atlas Copco kanske. Kan det vara? Det var någon damm som revs nu också. Den hette Copco 2, den. Ja, någonstans, jag vet inte. Kan det ha med Atlas Copco att göra kanske? Kanske Atlas Copco är gammalt. Kanske det var mer i den på kolonialväldestiden i de länder det begav sig. Jag vet inte det alltså. Jag bara sitter och gissar rakt av alltså. Visserligen kan man ju... Ja. Det tar jättelång tid att hitta svaret på det. Jättelång tid tar det. Ja. Och det handlar ju ofta om samma sak. Alltså Dag Hammarskjölds död är med här i Kongo. Och, ja, CIA är med och Allen Dull är med. Och massa konstiga saker. Familjen Dull tror jag inte behöver prata om i den meningen. När det gäller verksamheten med Sullivan Cromwell så handlade det om... Ja, kolonial... Väldes exploatering alltså. Ja. Inte exploatering av kolonialväldet utan jo, av länderna. Så, och det gjorde kolonialväldena. Ja, så var det. Ja. Ja. Det där var ju väldigt konstigt alltså. Och var en provästländsk stat i staten. Och det var, ja, jag vet inte. Lite eljest alltså. Ja. Faktiskt. Mm. Ja, man undrar ju hur det är egentligen. Inte alls. Ja, Allen Dull, ja. Mm. Som sagt. Ja, det kommer ju fram naturligtvis, så är det ju. Ekonomer är oeniga om kronans framtid oavsett eller oberoende av det här med skuldmättnaden eller att ja, funktionen av räntebelastad skuld förändras inte av att man byter namn på den som valuta betraktad. Det gör inte det alltså. Många tycks tro det nu, men det gör inte det. Nej. Faktiskt. Ja. Och vad ska vi säga? NATO. Form och tappning. Mm. Stolt med att bli kvar som NATO-chef, säger det. Ja, i norska medier vet man inte det. Men det kanske man vet. Och finska. Ja. Miljardaffärer i Ryssland under kriget. Den nära lojalitet. Finlands sak är vår. Det verkar det ju vara, för det är precis som Investor också gör affärer i Ryssland. Det är den lokala eller så där stillsamma patriotismen som gör sig gällande. Ja, som sagt. Mm. Ja, och Scott Ritter, han tar upp att det verkar finnas någon sån här ja, vänskapsband mellan Trump och Putin och... Och på liknande sätt lär även Putin ha hjälpt Erdogan och en kupp mot honom var nära att ske. Det var väl då vi sa att vi
Eller har sagt att vi, så att säga, tyckte att Erdogan hade lurat oss lite nesligt. Ja, den där korkade nedskjutningen där, den var som den var alltså. Den kuppen var liksom, ja, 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 ja. Så, ja men så va, trevligt ändå. Och nu är det vita pulver på gräsmattan på Vita huset alltså. Det är perfekt. Det är bra så. Det hör till nu alltså. Och ja, jag vet inte. Vad ska vi säga? Jag tror att vi hejdar oss lite där helt enkelt. Mm. Det händer så mycket så det är inte så mycket det att blåsa på sådär mer ändå. Det här är fantastiskt alltså. Helt fantastiskt. Och jag tror ingen egentligen missar det här nu. Faktiskt. Och jag har på den här senaste profilen jag har på Facebook, alltså den jag har haft något år nu, ett par, sagt att när jag får 6666 följare, då kommer det bli dramatik, alltså i tiden. Det är ungefär den tiden jag bedömde skulle ta. Det var alltså i förrgår, va? Tror jag det var. Mm. Det blir dramatiskt, så det stämmer ju så. Faktiskt, det måste man säga. Jättebra. Och ni ska som vanligt ha det största av tack alltså. Mm. Och penningmängden faller. Ja. Och skulden ökar. Men det är inga problem alltså. Det är inga problem. Det är bara så. Ja. Fantastiskt alltså. Tycker jag. Och jag tror att ni tycker det är fantastiskt också nu. Och är lite mindre oroliga också. Framförallt. Och det är bra. Det är bra. Det är bra. Faktiskt. Mm. Underbart är det. Och ja. Jag vet inte egentligen om man ska... Sen vill jag ta upp det där också. Sikta på något billigt va. Och alla seglarna Gotland runt där. Hälften av gänget gick i hamn alltså. Det där var konstigt. Och Martin började prata om jävla lågtryck liksom. Ja. Konstigt. Mm. Ja. Och Jakob Wallenberg, kommer ni ihåg det där? Ja. Han skulle in i Sandhamn där. Och Gotland runt. De var flygeln ombord också på Räffanöt då. Jag vet inte om de tog upp det med Räffanöt någon gång. Ja. Att sikta på något billigt. Mm. KSS. Alltså. I Sandhamnsregattan var det fint som attan. Med Olav och Astrid exprinsar på. Miljardskepp där stassen. Så flott var dassen. Var utsmyckad med Van Dyck och Corot. Varje gång en simpel folkbåt försökte kasta linorna mot klubbhusets bojar så hördes ett rop. KSS släpper inte en katt in bland hermelinerna. Till segling och klassskillnad, det hör ihop. Jag kunde inte låta bli att tänka på det. Fan, undrar vad det beror på. Det är det fina med om du behöver berätta allt på en gång. Det blir mer spännande så, om man säger. Alla innehållsförteckningsälskares stora skräck och fasa. Kära ni, tack för att ni har tittat idag. Så hörs vi senast på fredag. Men nu måste jag hålla med om att det drar på lite grann. Okej, en riktigt trevlig piglördagskväll till er alla då. Vi syns senast på fredag.